Okay, kom, slå bubbel. Ja, okej, det är snurr här. Vad är det som är bubbel? Det är jag ska gå. What? Yeah! What the game, y'all? You still so hard at it!
brother. He's gonna show him to us, please. Dann ist es da wie sollen. Wir waren selbst. Ja, egal. So, er ist hoch.